alla och välkomna till en ny video. Idag händer det. Ja, idag. Alltså den dagen vi har väntat på i flera år. Fast inte i flera år. Du har ju hållit på med filmen i flera år. Ja, okej, två år då. Ja. Fast jag vet inte om jag väntar på den här dagen i två års tid. Men ja. Vi är här i alla fall och Rasmus är bakom kameran. Hej allihopa! Och bakom oss, så jäkla cool. Nej men alltså det där händer inte. Det känns så här, du vet, när man tänker så här. Okej, det där är någonting som jag verkligen hade önskat skulle hända. Men att det inte hände. Men nu händer det. Ja, det gör Joakim faktiskt det. Lundell presenterar Fib. Alltså förstår du hur sjukt det där är? Ja, det är jättesjukt. Jag står här och bara tittar på den för att det är overkligt. Men i alla fall, vi har 500 gäster på ingång. Största salongen som ska få se den på liksom, förhand. Mm. Du kommer smita när som helst, känner jag på mig. Alltså jag är inte den som gillar folk, va? Nej, jag vet. Nej. Så jag kommer liksom smita in när alla drar in typ. Jag förstår det. Men jag lämnar dig i sticket. Ja, du följer med mig in i alla fall. Och jag följer med dig. Ja. Eller följer du med? Vart är Daniel än här inne nu? Med. Alltså, han för det är han som har ordnat med den här förhandsvisningen. Han är eventansvarig. Vet du vad han sa förut? Är han i Dubai? Han ringde mig och bara, ja, men jag har sagt till alla att ta på sig kostym, men jag har en hoodie. Jag bara, varför har du en hoodie? Men jag har ju sagt till alla att han har kostym. Nej, för han har en hoodie där det står typ arrangör. Nej, men vad fan har jag? Vi ses snart då. Mm. Lycka till, Lassie. Jag kommer och heja på dig sen. Får jag sitta bredvid dig? Där får du. Okej, tack. Jag vill inte sitta bredvid dig. Nej. Jag har ingen aning om vart vi ska vara eller hur det ser ut här. För att jag har suttit i intervjuer inför feed hela dagen. Så det är första gången jag är här. Så vi får se. Vi har ju våran inredningsdesigner Kristina som då ska ha gjort i ordning lite fint här. Du vet inte heller vart du ska. Nej, du måste ge dig en biljett där, Jocke. Hej. Vi ska på bio, vi ska se feed. Salong 1. Ja. Fast... Jag tror nog att han inte behöver visa någon biljett. Rakt fram när ni kommer upp och trappa alldeles så långt. Dina biljetter, Jocke. Du kan inte bara gå in för det. Här borta ser det ut som att det är vår hörna. Där har vi Danja. Snyggt alltså. Du skulle ju ha kostym, vad hände? Jag har hoodie, mannen. Jag har lurat alla. Men varför har du lurat? Tjena, brorsan. Tjena, brorsan. Du sa ju att du skulle ha kostym. Jag har sagt att alla har kostym. Men varför? Men jag har hoodie och t-shirt. Men du sa ju att du skulle ha kostym. Men jag lurar alla. Ja, men jag körde ju också. Ja, men det är snyggt. Det är du som är... Det är du som är, vad ska man säga, vårt svarta får idag då. Svarta får? Det är ju något dåligt. Kan du visa runt här vad du har gjort? Okej, okay. Jag kan visa lite snabbt. Kom här. Vi kan gå igenom här. Där har vi Pelle. Eller förlåt, vad heter han? Vandraren har inte... Ja, det är Nordman. Så här har vi någonting som heter snittar. Snittar med chanzir, så det är liksom massa chanzir de lägger på här. Chanzir, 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 ost. Vi har falsk alkohol, ingen alkohol i den. Men alla kommer tro att det är alkohol, så lurar vi alla när de kommer in och bara, de är fulla, men de är inte fulla. Vad är det? Sen har vi piroger, fortsätta. All alkohol är falsk, det finns ingen alkohol. Alltså det här, kolla här, det är äppelsidor där liksom. Det sitter gross. Där, fotoväggen, du kan stå här. Ja, sköta en bild då. Popcorn och skit. De slänger upp massa popcorn och så får folk ta och så får de gå in sen. Så kommer de in här. Och här har vi salongen, den är skitstor. Det är en balkong, det är här nere. Här är alla som är typ medverkat hela vägen här. Kommer sitta här. Vad fan är mitt namn då? Det finns här någonstans, bro. Om det inte finns, vi löser till dig. Ja. Men du har fri. Ja, det är skitstort här. Sen, som du ser, vi har redan placerat dricka överallt i alla... Jag har fått nu, bro. Gå härifrån, snälla. Ja, vi hörs. Snyggt jobbat. Tack så mycket. Bra tog. Tack. Jag tycker synd om dig, Rasmus. Det här måste vara det svåraste stället att filma på. Dåligt ljus. Ja. Så kan jag tänka mig att hälften här flimrar. Vissa lampor flimrar, tv-apparater flimrar. Jag kan tänka mig det här. Ganska så här, lågmält ljus. Ja. Massor som blinkar. Ja. Men jävla vad popcorn det var, såg du det? Jag har aldrig sett så mycket popcorn. De kommer i sådana här tomtesäckar. Jonna varje gång. Du sköter det här, jag kommer sen. Så sitter de och krökar skallen av sig för att komma in i sista sekund sen. Ja, det är dags att komma in nu. Varför då? Ja, men, hallå! Ja, det är dags att komma in nu. Ja. Jocke sa att ni stod vid baren och bara nej. Johanna står här och säger att hon är chockad över att jag kramade hennes vän som är en kille. Men det spelar ingen roll om det är kille eller tjej, du kramar inte folk. Nej, men jag tänkte att jag skulle vara artig för att det var din vän. Ja, och jag blev imponerad, jag är stolt. Mm. Okej, vi gör en nykterhetsskala då på dig. 1-5. Vad när man nykter? Vid 5 eller 1? 5 är full som fan. 3. Full nykterhetsskala på dig. 1. 1.
Du är nykter. Fett tråkigt. Nej, kom, men vi går till baren. Noll är väl nykter? Ja, lite onykter. Men då är det ju typ inte någonting. Alltså jag är ganska poliset alltså. Det är fullt där inne nu. Så vi behöver, om du inte vill träffa folk så får du snygga. Nej, jag vill verkligen inte göra det här alltså. Nej. Men är Jocke inne? Ja, kan du följa mitt finger en gång? Kan du följa mitt finger en gång? Jag ska nog inte ta något mer i alla fall. Hör du vad du svumlar? Ja, jag säger det. Så jävla bra. Så jävla blommor. Jajamän. Åh jävla stora blommor. Bror, var ska jag göra med den här? Det är från Jamal. Vem är Jamal? Jamal skulle komma från Kinsan och lämna linser. Jamal. Bruna linser. Det ringde Mike försörjaren och sa hej, från Kinsan, Jamal här. Det kom ett par bruna linser som ni vet är bra. Från Jamal? Ja, till Joakim Lunde. J-A-M-A-L. Jamal. Jamal. Ja. Nej, jag har ingen aning. Det var nej, men det är ju Daniel som driver. Jävla vilken bukett. Jag tror faktiskt det här från Discovery, inte säkert. Det är fan mitt första bukett jag sett. Stort grattis till Feed, premiären, Discovery, Warner Bros, Ulrika, Axelena, Susanne och alla, lalala. Fan vad fina. Vad ska man göra med dem? Kan du bära dem? Nej, fan. Kan du bara hålla dem här snabbt? Det är lite snabbt bara. Ja. Sen blir jag stående lite med dem. Vill ni ha blommor? Vart är Jonna? Jag vet inte. Hon var där ute förut. Hon måste också hälsa på folk. Jo, jag vet. Hon vill inte. Hon sa att hon inte, hon vägrar. Varför har Vincent fått två platser men jag har bara fått en? Får han byta ifall han inte vill sitta? Vet du vad det är? Nej. Ett lypsyl! Är det inte det töntigaste man sett i hela sitt liv? Jävla taskigt. Nej men alltså. Det är skitbra. Ja vadå, var tar du den i BH-bandet så här? Man ska klättra. Nej men alltså, nej, hur ofta klättrar du i berg, Olivia? Ibland. Nej. Ibland. Har du gjort det någon gång? Ja, en gång. Nej. Jo. Nej. Hebne. Nej men du klättrar inte, du gick. Alltså vet du vad jag är med? Filma mig, jag går upp så här för att prata. Okej, okay. Ja, jag filmar nu. Vi smet. Jag kände att jag var lite tidig och man vill ju inte vara tidig. Man vill ju vara så här, fint folk kommer sent. Vet du vad jag kände mig som? Jag kände mig som en barnvakt. Jag får hålla koll på dig. Kul att du ändå känner dig vuxen någon gång. Alltså. Ja. Ja. Nej men känner du inte så här, rid mig som en dalahäst? Nej. Nej. Klättrar de fortfarande i trä? De sätter upp sån här julbelysning. Men det är för fan jul om typ ett halvår. Ja, men tänk hur många träd de ska sätta upp dig. De måste ju börja någon gång. Tänker de inte på elätningen, tänker jag. Eller är det inte dyr el här i Stockholm? Jo. Ja. Jo. Där är. Jag ska lura Jonna när hon kommer att hon ska med mig upp på scen. Hon kommer dö. Vad är det nu? Du kommer få följa med upp på scen. Absolut. Jo, jo. Det är straffet för att du är supert är full. Nej, men jag är inte så full. Jag är bara... Rasmus säger att du är jättefull. Nej, det vill jag nog inte säga. Utan jag vill bara säga att jag är lite social. Lite chill liksom. Alltså... Då kommer du få följa mig upp när du har supit nere på min premiär. Nej men sluta. Du är förmodligen den enda fulla här. Nej, det kan jag säga att det är jag inte. Men om jag ska vara här. Då är det du och Johanna då. Johanna är inte full. Vi är morsor, vi behöver det här. Just nu jag hatar att gå på scen och prata. Ser du mycket men då har ju inte du druckit tillräckligt mycket. Nej, det har jag inte. Jag har inte hunnit. Jag har med mig en liten jävla. Medan du har suttit i smink och druckit så har jag suttit på intervjuer och åkt omkring en jävla bil i hela jävla stan. Du är grym, glöm aldrig det. Men du, jag har med mig en liten jävel. Nej, sluta. Men... Vi är här för att göra annat, inte för att sitta och smygsupa. Ja, men jag tänkte ifall du behövde något. Nej. Nej. Ifall du behövde något för att lugna nerverna liksom. Nej, så det är bra. Ingen liten jävel.
Som de flesta vet så är det värsta jag vet att stå och hålla tal och prata, men jag får väl försöka överleva det här. Och jag vill bara tacka att ni är här först och främst. Det värmer så djupt i hjärtat. Som de flesta vet så har jag alltid drömt om att göra långfilm. Redan för 10 år sedan när jag bodde i en trappuppgång, hemlös, utan pengar, så var mitt mål att släppa en film som skulle gå på bio, och jag gav mig fan på det. Och på fredag så har vi premiär över hela Sverige på Sveriges biografer, vilket är helt otroligt. Men det här är inte bara möjligt utan helt fantastiska människor jag gjort den här filmen med. Skådespelare som har jobbat långa pass, mitt i natten, mygg, kyla, sol, vatten, allt ni kan tänka er. En fantastisk, driven, hungrig regissör i Johannes. Vi har Manus, Hans på Scandinavian Content Group och alla fantastiska statister, medarbetare på plats. Det har varit så många människor som har gjort det här möjligt. Och jag har glömt någon, så ber jag jättemycket om ursäkt. Det är det värsta med tal, man glömmer alltid någon. Och så får man skämmas. Så jag säger, alla människor som har varit inblandade, ni är helt fantastiska och det har aldrig varit möjligt utan ert hårda arbete. Och nu hoppas jag bara att ni gillar filmen också. Och att ni vågar vara ärliga om det. Säg inte att den är bra, för att vara snälla. Nej, men jag hoppas att ni gillar, och tack så mycket. Jag hoppas att ni gillade filmen. Jag säger tack 1000 gånger, som sagt var väldigt många fler som både stå på den här scenen, men framförallt ni. Jag kommer ihåg när du och jag, Paolo, satt med manuset för första gången för, vad är det, 2,5 år sedan. Och tänkte i huvudet hur ni skulle vara, liksom. Och jag är så glad att just ni tackade jag till de här rollerna, för ni har gjort det så jävla fantastiskt, alltså. Helt galet. Alltså, det kunde inte bli bättre än så här. Och nu när du har sett den på riktigt, då ändrar du helt uppfattning också. Ja, men också att så här, jag har sett den innan, jag vet handlingen till 100%, men ändå så var den så bra. Det var liksom inte som att man hade sett en film igen. Nej, men jag märkte att de som var tittare, man känner ju om det på riktigt att de tycker det är bra. Men när de verkligen bara applåderar, jag ser glädjen och bara wow. Och när man hör så här, ja, det älskar man. Alltså typ sådär och bara, eller yeah, nej, yeah, den gillar man. Exakt, finns då vet man. Finns en särskild scen som ni som går på filmen, kommer ha lite svårt att se. Mm. Om ni inte gillar sånt, det gör jag. Mm. Jag gillar inte det. Nej, du gillar inte sånt. Men det är dags att dra hem. Vad tyckte du? Filmade själv. Berätta vad du tyckte om filmen. Välproducerad. Bra handling. En av de bästa filmer jag har sett. Svenska filmerna jag har sett på länge. Alla genrer? Ja. Jag är stolt. Du som älskar musik. Är det, inte det är det bästa. Är det inte bästa musiklagda svenska filmen? Jo, 100%. Han som har gjort den, jag kallar han The Swedish Hans Zimmer. Ja, men det är fan The Swedish Hans Zimmer. Oscar har gjort filmmusiken, alla skor. Ja, men det vet jag. Och jag vet inte om du tänkte på, du vet att han har liksom musiklack. Även om det inte hörs hela tiden så är det typ 90% av filmen ligger i något Oscar. Mer! Ja. Han har 94% av hela filmen. Vad är 94? Ja. Nej, men alltså filmen är superbra. Och det är verkligen, alltså skådespelarna är så jävla grymma. Ja. Alla har gjort verkligen så grymt jobb. Verkligen, regissören Johannes som har stått ute i skiten och verkligen försökt få fram allt av skådespelarna. Nej, men alltså jag kan inte säga någonting negativt faktiskt. Det är skönt att höra. Mm. Men vi syns i nästa video, då ska vi fira Luna Bell. Och då kommer vi inte vara så här snygga, men det kommer bli bra. Nu ska vi vara fina alla fall. Tack för att ni var med om detta, och tack, bara tack, helt enkelt. Ha det bra, hej då!